Transformers Reveal the Shield Turbo Tracks. Här har vi då Turbo Tracks. En mycket trevlig Transformer. Det här är den molen de kommer använda för att göra Wheeljack också. Så ni är medvetna om det, mina vänner. Okej, han är en trevlig bil. Han har, jag vet inte om det beror på transformationen som jag har gjort. Eller om det bordet. Eller, han har lite mark. Så vi tar på den här sidan så ser det bättre ut. Han har lite problem med markfrigången ibland. Och att det blir lite snett och sådär. Och sen är han fruktansvärt svår att få. Så att han inga gliper syns. Han har förmåga att hoppa lite grann isär sådär. Jaha, vi tar väl den stora grejen som alla har väntat på. På direkten. Ta bort de här. Vi fäller upp här. Tar de här och vi drar ut dem. Tar de här. Och vi drar ut den. Den har vi redan dragit ut. Så. Och vi tar och ska börja jävlas med den här. Sådär. Vi fäller ner däcken hit och här bak så får man pressa och kanske hjälpa till lite grann där inne för att få upp de här två piggarna. Sen fäller vi tillbaka det. Och vi fäller ut de här vingarna här. Så. Och så. Nu vet jag inte hur de har tänkt sig. Antar att det är något sånt här de har tänkt sig. Jag har inte gjort det här förut. Utan det är bara... Alltså, jag kan inte påstå att de sitter fast. Men, ja. Här har ni Tracks. Beryktade. Jag är en bil som egentligen vill vara ett flygplan. Läge. Så. Då har vi det gjort. Slapp vi göra det ännu mer. Då öppnar vi upp här. Fortsätter helt enkelt med den. Och här i finns även hans vapen. Som vi kan... Loss. Vi tar ut den. Sådär. Och vi låter den här hänga där bak så länge. Vi tar hans ben. Och vi drar försiktigt ut dem. Som ni såg. Vi särar där. Och vi tar och vrider runt på hela paketet. Sådär. Så. Och sen så ska vi bara lossa på grillen här försiktigt. Så fäller vi ut hans ben. Lossar även på den här grillen lite försiktigt. Oj. Det har aldrig hänt förut. Så där. Ut med benen. Och rider de här så att de ligger så här på baksidan. Vi tar den här. Vi pressar upp hans huvud och nu ser jag. När man gjorde det här så kommer det ut. Så får han någon sorts extra här på sidorna. Lite extra kropp. Så, vi rättar till allting. Det är lite så här fiddel. Fäller fram dem där. Och vi fäller upp fram dem där här också. Så, vi riktar upp de här vingarna och vi tar den här sista biten och den ska peggas in. De här två gråa grejerna här ska in i hålet där på ryggen. Och det här kan vara en riktig jävla pain in the butt. Så får vi rikta de här lite grann. För annars så kommer det aldrig att gå. Så, och så pressar man in dem. Så där. Så, och så får vi vinkla i ordning vingarna lite grann. Så, och vi kan sätta dit Tracks raketer. Det var en. Och det var två.
Sen tar vi den här. Vecklar ut den. Och den har även en sån här pigg. Så att... Men så här, ni kanske känner igen vapnet. Sitta på en axel på en wheeljack kanske. Så att, ja. Och vi för in den i hans hand här. Han har fruktansvärda problem med att hålla det här vapnet. Och det stör mig lite grann. Det gäller att föra in det på rätt sätt. Annars så går det inte. Det, mm. Så. Och vi rättar till. Och så. Här har vi då Trax. Väldigt trevlig. Förutom att den här lilla gimmicken som de börjar köra med nu, som vi ser både på Jazz och på här på Trax, den här head-revealen de försöker köra, gör att min har en lite grann förmåga att börja sjunka ner så här, och då blir han fördvärgad på något sätt. Jag vet inte om jag är så förtjust i att de faktiskt har börjat köra den här head-reveal-grejen. För att det hämmar figuren lite grann. Den här vlog, Turbo Trax, en riktigt trevlig figur. Tillsammans med Jazz här. Det enda som ni behöver veta i övrigt är att han är baktung. Annars så tycker jag att han är riktigt bra. Jag rekommenderar honom varmt. Så Transformers Reveal the Shield Turbo Trax. Så.